Så idag är tanken att åka iväg en bit med bilen och bestiga ett berg. Ja, köra bil för att sen gå. Transporten är äventyret. Rullade bort och försvann. Vilka små vinnare. Då har vi stannat vid ett slott på vägen. Men tanken är väl kanske inte så mycket att kolla på slottet. Utan framförallt så finns det potential för klipphoppning här. Kolla på dig själv, jag tänker titta på slott. Varning, här är det pang ner, är det? Det stämmer. Det här ser förbaskat bra ut, om jag får lov att säga. Och här är då tanken att det finns lite klipphoppningsmöjligheter. Och det ser ut att vara otroligt djupt, för vi ser inte botten. Men vi ser fiskar på typ 3 meters djup. Ja, får se om vi kan hitta något sköj. Okej, så vi hittade ett bra klipphoppningsställe. Men jag har inte min GoPro med mig. Och det vore ju väldigt kul att få i alla fall någon film på själva avsatsen. Så nu får jag bita i det sura äpplet och ta med den här absolut inte vattentäta kameran ut i oceanen. What the fuck? Snyggt! Asgrymt! Fucking insane alltså! Det är 20. Shit, jag faller! Så jag vet inte om man ser det på kameran, men det är en serpentinväg som går upp här. Och vi ska upp längs hela den, och den ser så jävla cool ut. Och därifrån sen fortsätta upp på förmodligen det berget. Det här är ett ordentligt berg rakt fram. Ja, och det är väl förmodligen Kika som är den högsta här då. Och så har du KRS in till Kika. Om jag har förstått de här bergstopparna rätt. Okej, så vi får väl snacka lite vad som händer härnäst. Alltså jag håller med om berg, men i övrigt så skulle jag säga att det är noll Österrike vibes faktiskt. Ställer du just loggan mot kameran i lilla jävla kack, vad i helvete? Ja, då ska man upp på ett berg då. Jag känner lite att jag har lite ont i foten, så här, lite smått haltande va, så det blir en epic det här alltså. Ja just det, så Kika Peak är långt bort, Kora Peak är nära. Ja. 4 timmar. Reglerna är som de brukar vara, skärp dig och gå. Gött, jag kan åtminstone en av dem. Det är så ordentligt så här. Stort vatten, stort berg, liten Gustav. Hallå, då kan ni vilja så här. Nu ska vi upp på berg. Så då har vi kommit ungefär en tredjedel. Och ja, än så länge går det hyfsat. Det är lite varmt. Jag svettar fan rejält alltså. Så jag är väldigt taggad på att nå trädgränsen och få lite vind i mina hårstrån och segel och allt vad man har med sig. Jag ska ha checkpoint viket. Ja, den var fin. Det här mår jag. Ja, vänta tills du kollar åt vänster. Den. Oh, ja. Hell yeah baby, up. What the fuck? We're above the clouds. Det är fan sant.
Nog fan är man en bit upp alltså. Och nog fan är det fint. Mer. Eller har du så det räcker? Ja. Så för lite kontinuitet då. Det där, den där fotverken jag pratade om i början. Den har inte varit ett problem överhuvudtaget. Ja. 0,6 kvar. Sicken grej. Sicken grej. Just nu är jag sjukt nära kramp i låret. Men det är en utomordentlig utsikt. Och vi är snart framme. Aj, aj, aj. Jag ska få med en liten temporär vandringsstav också. Det är gött. Så här säger de att vi ska fortsätta hitåt. 0 km till bergstoppen neråt. Och det tror inte vi riktigt på. Så nu blir det lite off-route. Upp på sista biten här. Så det visar sig att vi är inte alls de första som tänker att skylten visar fel. Så det är redan en stig här. Nu kan vikingen. Ja, bitar av det, men inte... Ta dem du kan. En viking älskar livets vann, hurra, hurra. Den hastigt i hans valg försvann, hurra, hurra. Till kalv, till oxe, till fisk, till fläsk. När kärringen bara dricker läsk, ja då vill alla vikingar ha en bäsk. När bäskens småningom är slut, tragik, det var bra tragik. Då bär det så arge viking ut som lik. Och sen vi vaknar och sjunger en bit, så korkar vi upp Skånes akvavit. Och skål för alla vikingar som kom hit. Skål för alla vikingar som kom hit. Hej! Det är sant, jag tänkte det då. Det var ju fast lite jobbigare än så i halsen, kände jag. Ja, den är jävla god. Ja, den är jävla god. Alltså, du ska veta vilken shot det här är. Ska vi logga in? Men alltså det är jävligt kort tid. Ja, jag älskar dig Carl, men du är för jävlig, men du är fantastisk. Det är rätt kyligt. Det är en meter till. Ja, ja. Vad skönt att du har en meter säkerhetsmarginal på en kilometers fall. Det är mig lugn. Men vi gjorde det, gubbar. Vi fucking gjorde det. Alltså, what the fuck alltså. Filma mig en gång när jag ser jättekool ut. Fast jag kommer inte se så cool ut när jag går. Ta fram din telefon, vi måste ha en bild på det här. Ja, det är bra vackert nu alltså. Börjar närma oss purple hour. Golden hour är förbi. Eftersom solen har gått ner och vi har kanske 2 timmars färd ner i värsta fall, förhoppningsvis typ 1,5 timme, så
försöker vi skynda oss lite på vägen ner, så det kommer inte bli så mycket film. Men det är väl passande, för klimaxen är ju redan nått. Då gäller det att försöka hitta den där perfekta balansen mellan att skynda sig och inte skada sig, va? Så just nu har ni en ganska bra uppfattning av hur mörkt det är, men jag tänker att jag aktiverar direkt mörkerläget. Så ni får kolla på någonting i alla fall. Vi är nu kanske en tredjedel, kanske en fjärdedel på vägen ner. Jag tycker det här är magiskt. Ingenting i din värld förutom en vibrant himmel och de närmsta 5 metrarna av ljus. Och det är fucking great alltså. Okej, okay, så vi är snart nere. Det är väl några 100 höjdmeter kvar. Jag sitter på ett berg vid en sten i en skog. Och jag klarar mig nog. Gustav, jag tänkte så här. Det gick tydligen inte så bra att göra ett outro vid berget. Det svarades aldrig. Så nu får du göra ett outro till bergsvideon. Ja, men det vet jag hur man gör. Jag har hört göra det många gånger. Känner du mer för mig då?